Men kære väljare, jag tar sig till nu några få timmar du ska till boxen. Sjåvande kan jag finna på att underhålla till på imiskar stortliga matar. Men I en personer som täcker tingsna gräva bort. Till så till dömes att har hava mössna och rövla om sig käppert nu och I aravis. Men tar han inte gjort vitt. Tar han skvalk och valta vid okkom akkurat som tar vill. För nu på man så gärna. Han för EU I svink och för worldwide. Jag får arbeta vid min karikatur och täta spjatt om alla världen. Jag fick stora undertök. Han vaknade den politiska myndlöj. Och några månader sedan, vi tog löptinge en strandning och grindalånen. Alltså, hvis inte någon annan över måste nog placera, så ska jag se det själv. Och så läs arbetar med karvinne. Jag snackar inte bara. Jag kan gott göra det samma som gott 100 ören väl med göra. Jag kan ta som skip som skulle cykla dögnet runt lockar ut. Jag kan också ta som att en glaskopel ska ut i bygd. Vi hittar på. Ja, taxameter, tack höjder och väldefne lova lyfter för 500 miljoner om något. Jag tror inte att det är för ett hårdra grin vi har en möss. Nej då. Jag en syk ösmär och jag tar inte det fullkomliga seriöst. Jag tar inte 8 mal agenten och vise eller mig. Vill du annars veta om jag tar sig 4 eller mot den homosexuella? Min kära väljare, man för att det rövliga är. Jag kan inte så små skån att jag ska stanna och luska mig in I kurmen till förra fallet för att lura av om det till hattar eller hättar. Så på 1 september tar väl ut. Lad du också nog komma in och tänka.